Som de trådlösa får någon DHCP-adress. Jaha, Ola. Jag står här nu och fått göra bekantskap med en gammal gojsare, men som nu har börjat engagera sig i morgonhockey. Mm, stämmer. Vi tänkte att jag har ju en egen firma som heter Future On, och det finns ju en hel del vi kan göra för verksamheten här. Bland annat så ska vi då förstärka inomhustäckningen så man kan använda sina mobiltelefoner och ringa till varandra och utifrån och sådär. Även så håller vi på att installera ett wifi, ett trådlöst nätverk som besökarna kan använda då, så att de kan twittra, facebooka och liknande, och då också även kunna marknadsföra klubben lite mer. Det har ju varit väldigt dåligt här i hallen, så det är nog välkommet. Ja, det tror jag. Och vi finns rätt mycket mera saker som kan göras ännu bättre framöver. Vi tar lite i taget här som kan göra att det kommer hit ännu mer folk och engagera sig i matcherna och det som är runt omkring. Du har ett samarbete här med Martin som har hållit på i många år. Ja, han är en bra tillskott här, har jag förstått, och vi snackar samma språk, så att jag har jättemycket hjälp av honom här också. Tillsammans ska vi göra det här jättemycket bättre då på det tekniska planet. Ja, det låter spännande. Då ser vi fram emot detta, Ola, på vintern här nu. Det kör vi igång redan på söndag ju. Det gör det. Klockan 18, då ska vi presentera spelarna och bli full fart i gödsarenken igen. Då är jag här. Tack ska du ha. Tackar.